Det kommer uppgifter från Afghanistan om att talibanerna kan ha kommit över ett amerikanskt system med handhållna enheter för biometrisk identifiering av personer, alltså identifiering med hjälp av ögoniris, fingeravtryck, automatisk ansiktsigenkänning med mera. Och det här systemet det användes från början för att registrera och identifiera rebeller. Men av någonting som kanske var bekvämlighets- eller enkelhetsskäl så kom det även att omfatta afghaner som var anställda, lokalanställda av USA och av andra västländer som befann sig i militärt i Afghanistan. Och med det här eventuellt i talibanernas händer så är det naturligtvis en oerhörd risk för de människor som samarbetade med västmakterna. Och det visar på riskerna med att införa övervakningssystem och register utan att tänka igenom saken och utan att tänka igenom vilka konsekvenserna kan bli. För vi vet väldigt lite om hur övervakning kan komma att användas i framtiden. Vi har till exempel FRA-övervakning, vi har datalagring, vi har hemlig dataavläsning och en massa andra saker. Massövervakningen och massövervakningsstaten rullas ut. Men vi tycks inte vara medvetna om att detta kan komma att missbrukas. Vi kan helt enkelt inte veta hur saker som FRA-avlyssningen, hemlig dataavläsning och datalagring kommer att användas i framtiden och av vem. Och det behöver inte handla om att vi plötsligt eller någon gång i framtiden får en auktoritär eller totalitär regering eller regim i Sverige. Det är fullt möjligt att de system som redan finns kan missbrukas, till exempel av överdriven ambition eller av inkompetens av våra myndigheter. Det är möjligt att de bakomliggande registren kommer att läcka. Det är möjligt att kriminella kommer åt de här systemen. Det är möjligt att myndigheter i andra EU-länder kommer åt information och att den läcker och missbrukas på det sättet. Och det är möjligt att främmande makt kan komma över den. Det finns väldigt stora inneboende risker med alla de här övervaknings- och identifikationssystemen. Och exemplet från Afghanistan är ju faktiskt inte det enda i historien. Det finns fler. Till exempel så registrerade man i Nederländerna på 30-talet människors religion i folkbokföringsregistret. Och det här det gjorde man återigen av praktiska och enkelhetsskäl för att kunna fördela skattemedel till de respektive religiösa samfunden i proportion till antalet troende på de olika religionerna i befolkningen. Men så kom andra världskriget och så kom nazisterna och då hade de plötsligt ett register över alla judar i Holland. Och det fick konsekvenser. Det fick tragiska och dramatiska och våldsamma konsekvenser. Det innebar att människor skickades till döden. Därför kan vi inte rusa in i det här med övervakningsstaten och registrering och automatisk ansiktsigenkänning med mera i blindo. Vi måste tänka efter. Vi måste inte bara se hur de här systemen kan användas utan även om det finns risk för missbruk, om det finns risk för ändamålsglidning och hur de skulle kunna användas av en aktör med onda avsikter i framtiden. Jag menar, vi vet ingenting om framtiden, eller åtminstone väldigt lite. Och det enda vi med säkerhet vet är att ingenting kommer vara precis som det är nu. Och det tycker jag är skäl nog att vara en smula försiktig.